Hon är 37 år och heter Monica. Hej Torbjörn, när jag såg dig på presentationen på tv så tilltalade du mig på ett varmt sätt som gick rakt in i hjärtat på mig. Det är fint skrivet. Mm. Nu ska jag berätta lite om mig själv. Att jobba med djur och bo på landet har alltid varit min dröm. Jag älskar att vara ute i skog och mark och att hålla på med ved är inget problem för mig. Det låter bra. När jag öppnade Monikas brev så kändes det som det var ett brev hon hade skrivit till för hjärtat. Jag söker ett seriöst och livslångt förhållande. Mm. Låter... Nu blev du lite varm i kroppen. Ja, nu låter alls utmärkt. Ja. Mm. Kan det vara någon vi kan ringa? Ja. Då ringer jag. Ja, men ring då. Ja, Monica. Tjena Monica. Tobbe Bondesöker fru. Men hej du. Hej. Hur är läget? Det är bara bra det. Ja. Själv då? Jo, tack. Det är fint brev du har skrivit. Okej. Okay. Ja. Mm. Det gillar jag fullständigt detta. Kul, ja. Ja, när jag hörde Monikas röst då kändes det som... Ja, det kändes nästan som jag hade hört henne innan. Faktiskt. Kanske till och med hörde min egen röst i henne. Ja, har du lust att dejta mig? Ja då. Ja. Nej, men det känns jättehäftigt detta, du. Ja, det tycker jag. Ja, vi får höra oss av lite senare. Ja, det kan vi göra. Jättefint. Jättefint. Ha det gott, du. Ja. Amen. Ja. Hej. Puss och kram. Ja. Puss och kram. Kan nog vara en tjej i min smak. Ja. Det känns... Att det kommer till att bli bra.